Bertilin Liljegren och är forskningssamordnare på Glesbygdsmedicincentrum i Storuman. Vi är en FoU-enhet, en forskning- och utvecklingsenhet för och i glesbygd, eller för människan i glesbygd. Vi jobbar med innovationer och utvecklingsprojekt och forskningsprojekt som har med den här kontexten som vi lever i här och hur vi kan få tillgång till vård på bästa sätt. Och de som jobbar här har olika professioner. Det är sjuksköterskor, ingenjörer och en teknisk fysiker som är disputerad. Ekonom har vi förstås och medieproducent och ja, lite olika professioner. Så vi är en ganska tvärprofessionell grupp som jobbar här och det är jättespännande. Ja, jag är Lina Erlebrandt och jag arbetar som forskningssjuksköterska här på Glesbygdsmedicinskt centrum i ett projekt som heter SOS 1.0. Det handlar om att kartlägga vårdkedjor som sträcker sig både över specialistvård och primärvård och hem. Och att utifrån den kartläggningen och data som vi samlar in kunna göra en simulering för att se hur olika enheter påverkar varandra. Det som många nämner, och då är det ju både läkare och sjuksköterskor och undersköterskor, arbetsterapeuter, fysioterapeuter och biståndsanläggare och så. Det är ju sjuksköterskornas roll i en sån här vårdkedja. Att de har en väldigt central roll och att det märks väldigt mycket när de inte finns. Eller när det blir ny personal för att de som har lång erfarenhet slutar. Alltså att det påverkar ju effektiviteten och vårdkvaliteten väldigt mycket. Några projekt som vi arbetar med ett projekt är ju utveckling av virtuella hälsorum som det kallades för några år sedan. Som vi nu säger digitala hälsorum eller egentligen samhällsrum har vi landat i. Det är ett rum som finns en bit från befintlig hälsocentral eller sjukstuga. Du kan gå dit och ta ditt blodprov. Antingen om du har fått en remiss så kan du gå dit och ta ditt prov. Blodtryck eller blodkapillärprovtagning kan du göra. Och ta blodsocker, hemoglobin, blodvärde då, och längd och vikt kan du också ta där. Och blodkoagulationsprov i vissa rum kan du också ta. Och blodprovsvaret skickas då digitalt till en databas där läkare eller sjuksköterska kan gå in och kontrollera värdet och se om patienten behöver ändra sin medicin till exempel eller någon annan justering i medicin eller så att tanken är där också att det kan finnas andra servicetjänster som man behöver i glesbygd. Inte bara vård och omsorg utan att man kanske behöver koppla upp sig med kommunen och få råd och hjälp och stöd eller arbetsförmedling eller försäkringskassa eller en annan typ av verksamhet. Så att tanken är att du ska kunna gå dit och slippa ta ledigt en hel dag för att åka till Umeå till exempel eller till sjukstugan en halv dag. Så att det ska spara tid både för patient och för personal förstås. God och nära vård i glesbygd för mig är att du som patient eller boende individ ska jag säga kan kontakta vården och få hjälp nära där du bor.